Tack så jättemycket. Vi ska höja den där sådär kanske. Ja, perfekt. Tack så jättemycket och varmt välkomna allihopa till det här seminariet. Som sagt heter Svensk säkerhetspolitik i en globaliserad värld. Jag ska inte bli långrandig. Ni har redan hört vad seminariet ska handla om. Mitt namn är Christopher Burnett Cargill och jag är generalsekreterare för Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Som ni kanske hör så har jag en liten Almedalsförkylning där det är flera av oss som har dragit på oss. Så jag ska inte prata så mycket utan ska försöka få våra deltagare här att prata så mycket som möjligt. Vi har en utmärkt panel här. Först så har vi ju Lars Ingelstam, professor emeritus i teknik och social förändring, som kommer att presentera just den här rapporten som det talades om här i inledningen. Och sen har vi också då äran att ha Desiree Petrus från Kristdemokraterna som sitter i utrikesutskottet och även Bodil Ceballos för Miljöpartiet som också sitter i utrikesutskottet. Så det är två eminenta politiker som kan de här frågorna, som fattar beslut om de här frågorna också. Så det är mycket relevant naturligtvis. Men Lars, vi börjar med att ge ordet till dig att få presentera den här rapporten på ungefär 10 minuter sa vi, va? Huvuddragen i dem. Och sen så tar vi en efterföljande diskussion där Desiree och Bodil får komma upp på scenen också. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, det kan vara lite skrämmande om jag hotar med att sammanfatta rapporten 180 sidor på 10 minuter. Jag ska inte göra det, utan jag ska göra några noteringar som jag tror kan vara bra för vårt samtal. Den här rapporten är väl, får man väl säga, en kombination av konventionellt och okonventionellt. Till det okonventionella som jag tror är viktigt, det är ordningen, det är den här rubriceringen. Fred, säkerhet, försvar. Normalt sett, eller ja, normalt och normalt, vanligtvis så tar man det där den andra vägen. Alltså vi har ett försvar och så har det någon slags säkerhet och så kanske blir fred i slutändan. Vi tror att det är väldigt viktigt att börja i rätt ände. Å andra sidan så är rapporten konventionell i den meningen att vi börjar med ett brett avsnitt om säkerhet och säkerhetspolitik. Och det brukar försvarsberedningar, det vill säga de regelbundet återkommande utredningar som styr upp den svenska ekonomiska satsningen och den svenska utformningen av den svenska försvarsmakten. Och sen har man ett avsnitt om försvar, och det har vi också. Och sen har vi ett avsnitt som inte finns med i den konventionella utredningssvängen, och det är avsnittet om alternativen. Så där tror vi att vi har ett bidrag. Jag vill gärna säga att jag har fått några starka intryck under det här arbetet. Det här är ju inte vad jag har sysslat med hela mitt liv. Jag har sysslat med besläktade frågor. Men jag ska säga att jag har fått ett väldigt positivt intryck, nämligen att det är slags utredningsunderlag och forskningsunderlag och riksdagsdebatter och liknande som förs om de här frågorna. De är i regel väldigt sakliga. Alltså det finns väldigt få övertoner att nationens stolthet kräver att vi gör på det ena eller andra sättet. Samtidigt, jag är inte så överens om att de är rätt alla gånger. Men de är sakliga och pragmatiska, det är en svensk tradition. Och det gör att det är, tror jag, möjligt och till och med finns öppningar för att diskutera saker och ting på det sättet som vi vill göra i den här rapporten, som vi vill göra här i eftermiddag. Jag ska nämna tre saker ur de här respektiva avsnitten som har slagit mig som särskilt viktiga eller som särskilt intressanta. I det första avsnittet som väsentligen min kollega Anders Melbourne har skrivit, där lyfter han fram vilka relativt stora och medvetna satsningar som gjordes under perioden, säg från början på ungefär mitten av 90-talet, om 15 år framåt, på att skapa så att säga fredliga, förtroendefulla relationer i Östersjöområdet. Det innefattade en hel del bistånd, faktiskt, för att använda den breda termen, en hel del bistånd, även riktat mot Ryssland. Det innebar ett organiserat samarbete med de baltiska staterna som då hade naturligtvis frigjort sig från Sovjetunionen som hade brutit samman. En satsning som paradoxalt nog
hjälpte till att de länderna inte bara blev EU-medlemmar utan faktiskt NATO-medlemmar, vilket sedermera komplicerar bilden utav vad som sker och hur man ska tänka runt Östersjöområdet. Sen kan man väl säga att, och det noterar vi också i första avsnittet, att Ryssland, som ju för närvarande står i någon slags centrum för svensk säkerhets- och försvarspolitisk diskussion, att Ryssland kom att betrakta sig som det kalla krigets förlorare och har någon slags bitterhet som man inte kan bortse ifrån. Men vad jag vill säga som inte ska glömmas bort, det har faktiskt funnits ansträngningar från svensk sida att skapa ett sådant förtroendefullt samarbete som möjligt i hela regionen. Den andra sak jag vill påminna om, det är själva försvarsmakten som de ju har en lång tradition utav väldigt långsiktig planering. Jag har själv jobbat med det där för länge sedan, ett par år, och delar det betyg som brukar ges att det är en lödig och så att säga väl genomtänkt verksamhet. Och när man då upptäckte eller insåg i mitten av 90-talet att försvaret hade inte någon kvar sin traditionella uppgift att vara någon slags buffert eller fristående, hyggligt rustad neutral zon mellan de stormaktsblockar. När man då insåg det så tog man sig för en ganska annorlunda men fortfarande väldigt långsiktig planering. Och den om man ska bara karikera den lite grann, var väl så att nej, vi har ingen fiende nu. Vi kan ta en time-out ifrån vår traditionella uppgift att försvara Gotland och sånt. Men däremot så kan vi kanske få behålla relativt stora anslag och modernisera försvarsmakten, skrota det gamla och planera för nytt. Och jag tror att när man idag blir både inifrån och utifrån indignerad över hur det ser ut, så måste man komma ihåg att det här är en långsiktig och ganska ambitiös planering som i ett ovisst och nytt läge startade 1995. Och vi fortfarande har konsekvenserna. Sen kan man diskutera om det var bra eller dåligt att göra så. Men så är det. Det är en notering om själva försvarsplaneringen. Och en tredje sak som jag gärna vill påminna om, eller som har slagit mig. Det finns ju väldigt många. Har ju funnits i alla tider. Men med ett särskilt uppsving från ungefär 20-25 år tillbaka. Många försök, många projekt får man väl säga, att förebygga väpnad konflikt, att gå in tidigt i zoner, områden, regioner där det ser knepigt ut, man har potentiella konflikter mellan folkgrupper, konflikter om naturresurser, andra slags konflikter. Och en del av dem där har ju varit väldigt framgångsrika, och det har varit både uppbyggligt och intressant att få ta del av det. Och här har jag haft mycket hjälp av Margareta som har varit i den här branschen betydligt längre än vad jag har. Samtidigt, när det är sagt, alltså en imponerande erfarenhet, va, så är det så patetiskt lite folk. Alltså, jag har ju tittat på sådana här organisationer som International Alert och Search for Common Ground, och det finns flera sådana. Väldigt välskött. Alltså, jätteimponerande, var 600 personer på plats på olika delar av världen. Alltså, bara lilla Sverige har 800 soldater i Afghanistan. Det är, om man ska göra jämförelser, patetiskt underfinansierat. Det finns så stora möjligheter och så nästan löjligt lite satsning på det som är beprövat, framgångsrikt, icke-militärt, konfliktförebyggande arbete. Så det var mina tre intryck. Och låt mig bara säga en sak till. Det är klart att man måste tänka, synnerhet när vi nu har riksdagsledamöter här, och måste tänka i termer av statsbudgeten. Va? Och då kan man se två stora pelare i statsbudgeten som rör det här nära. Det är dels försvarsbudgeten, det är 42 miljarder, en ganska hög pelare. Och sen är det klart att många av de saker som jag nämnde här, de finansieras från biståndsbudgeten, och biståndsbudgeten är 39 miljarder.
bara om ungefär hälften, 19 eller 20 eller någonting miljarder, förvaltas av Sida. Och resten förvaltas på annat sätt, via uttryck UD framförallt. Så finns det någon liten pjutt här emellan som vi har försökt att räkna på lite grann. Och det är kanske 1 miljard eller 1,5 eller något. Som handlar om genuint förebyggande arbete, som är konfliktförebyggande, som är medlande, som är aktiv diplomati, som är insatser utav tull och polis, sådana saker. Så det är så oerhört liten. Va? Jag vill gärna ge er den bilden att här är vi en rätt stor pelare. Här är vi också en ganska stor pelare som flera av oss har jobbat för. Och vi är glada över att den är så stor. Va? Så här är vi en liten, liten pjutt däremellan. Och det är väl lite grann, om man ska vara brutalt statsfinansiell, där skulle man behöva bygga på. Tack. Toppen. Tack så jättemycket, Lars. Föredömligt på 10 minuter också. Så vi ber Bodil och Desiree komma upp här på scenen, så ska vi ha ett litet samtal med er alla tre. Vi har det ungefär i 20-25 minuter. Och sen tänkte jag också att vi öppnar upp för frågor ifrån er som är här, om ni har några speciella frågor eller så. Men vi börjar direkt, Bodil. Har du några så här spontana reflektioner från det Lars har sagt? Och jag tänkte också på det här. Vi har ju varit i Almedalen här hela veckan. Mm. Det har varit mycket diskussioner kring säkerhets- och försvarspolitik. Men just det här som Lars säger nu, han sätter ordet fred före säkerhet och försvar. Alltså, har det saknats, får gärna spontant också säga om du tycker att det har saknats just en fredsdiskussion här i Almedalen. Jag tycker att fredsdiskussionen saknas för det allra mesta faktiskt i svensk politik. För några år sedan så var jag inbjuden av den somaliska diasporan att prata på ett kvinnoseminarium nere i Lund. Och då kom det folk från Somalia, från hela världen egentligen, till det här seminariet. Och en av kvinnorna där, hon sa att vi ska ju naturligtvis ha ett fredsdepartement och en fredsminister. Och det här är någonting som vi också tog upp. Vi hade ju en utrikespolitisk debatt häromdagen med Socialdemokraterna, Moderaterna och Miljöpartiet, och där jag också tog upp den frågan. Därför att vi måste någonstans ha en, inte bara en tyngdförskjutning i politiken, utan också en tyngdförskjutning i hur vi tänker. Att vi måste tänka utifrån termer av fred i första hand. Målet är ju att vi ska ha en värld i fred där vi också då kan få en utveckling. I fredliga länder så är det ju möjligt med utveckling, medan i länder i konflikt så är det oerhört svårt. Så vi börjar med att tänka fred, och sen så kan man då ta den här förändringen som Lars tar upp, att tänka säkerhet och sen försvar i nästa led. Jag tror att det är bra. Jag tycker att det saknas ofta diskussioner som tar utgångspunkt i fred istället för i försvar. Och när man då, som också en reflektion, det är ju att när vi diskuterar försvaret och försvarets ändrade roll, och likadant när man läser försvarsberedningens första rapport här nu, som ju är en omvärldsanalys, men när man läser konsekvenserna där, och då har man talat om de olika hoten, att det finns hot som är, det är klimatpåverkan, och det finns ekonomiska hot, det finns diverse olika hot, men de förslag som man ändå ställer, försvarsberedningen föreslår att, då har det hela tiden en koppling till det som är sånt som militären kan göra egentligen. Eller att MSB i vissa fall då ska gå in med mer med krisberedskapsfrågor etc. Mm. Men man utgår väldigt mycket från vad militären kan göra. Och det andra har vi inte. Vi har inga verktyg. Vi vet inte vad vi ska göra med de andra hoten. Och vi försöker få fokus mer på de andra hoten. För att det är de som är de reella hoten idag mot oss människor som lever här. Toppen. Vi ska återkomma lite till statsbudgeten lite senare och prata faktiskt finansiella termer och så. Men så du håller med Lars i att det saknas en pelare kanske? Fredsdepartement kanske? Fredsdepartement, fredsminister och fredspolitik helt enkelt. Vad säger du Desiree? Först spontana kommentarer på Lars och sen lite Almedalsreflektioner just. Har det saknats en fredsdiskussion här? För det första så måste jag säga att jag tycker det känns jätteviktigt att ha den här rapporten som en bakgrund för vårt fortsatta arbete, och framförallt då kanske med millenniemålen som jag då har diskuterat mest under den här
Almedalsveckan, så jag knyter an lite grann till det. Och där har vi just tagit fram att man i de nya nu som högnivåpanelen har tagit fram i FN, så har man inte bara tittat på symptom, alltså att vi ska hitta utbildning, rent vatten och så många ska få det, utan helt plötsligt har man kommit in i den här nya diskussionen om förutsättningarna för att få utveckling. Och då i det så har man nu lagt in just konfliktförebyggande åtgärder. Och jag tycker att Sverige, vi ska ta åt oss lite av äran, för vi har fått med det här frihet från våld. Och då har vi lagt in ett brett perspektiv även så att säga, när det gäller kvinnor. Rätten att inte behöva vara utsatt för våld. Och det är väldigt brett. Så att jag hoppas ju, vi har börjat jobba delvis med, en annan debatt handlade om New Deal, alltså där Sverige driver på för att jobba med konfliktförebyggande. Men vi kan göra mer, det tror jag också. Och det kanske behövs ännu mer resurser. Man kan ju för sig tycka att utbildning, att ge folk utbildning, ge folk en möjlighet till arbete och utkomst är också fredsförebyggande, så man kanske inte kan titta just liksom på den enskilda kronan. Men till syvende och sist så ska vi ha det tänket. Precis som vi började prata om rehabiliteringen, jag höll på med det, då var det så här, en satsad krona ger 9 tillbaka. Och tänk om vi kunde få det här, om vi visste verkligen att vi gjorde rätt satsningar och fick tillbaka fred och fredlig utveckling. Så det är så, vi måste tänka smartare helt enkelt. Bra. Jag tänkte en så här första frågeställning. Jag satt och funderade på det själv och vi har pratat lite om det tidigare. Efter kalla krigets slut så var det ju en liten push. Och det var lite det du nämnde också, Lars, det här om att man satsade lite mer på förebyggande arbete. Jag tror Anna Lindh gjorde väl en skrivelse till riksdagen också kring förebyggande arbete. Och sen så löpte det på det där. Det satsades hårt på det där. Men det var på något sätt, tycker jag i alla fall, som att det här dog ut lite grann under det så kallade kriget mot terrorism och allt som kom sen under 2000-talet. Nu har vi levt med det i 10 års tid. Har vi en ny chans nu, tänker jag? Finns det en ny chans nu att faktiskt pusha på fredsarbete, förebyggande arbete? För det är ju, anser jag i alla fall, det kanske någon som inte håller med, men jag anser att man har inte lyckats att lösa konflikterna under 2000-talet med militära medel. Så frågan är det dags att prova något nytt? Är det andra saker som också behöver satsas på? Jag börjar med dig, Lars. Finns det ett momentum nu som gör att vi kan satsa på det här? Ja, alltså när man som jag väsentligen ändå betraktar sig som akademiker, då är det risk för att, eller finns en tendens på att ställa sig lite vid sidan av och säga, det är för läskigt att de har massa resolutioner, massa bra texter och så, va? Men det blev ingenting alls. Men då kanske man lite får kliva in i rollen som reformistisk politiker och säga att okej, det kanske fanns 10 förlorade år, som du antyder, Kristoffer. Det kanske fanns 10 förlorade år, men det finns väldigt mycket förarbeten och vi har tagit lite möda med att plocka fram dem och så att säga, exponera dem i text. Så att, det är väl, jag tror att jag backar där. Alltså, jag skulle gärna säga att ja, men det finns lovande utgångspunkter och det finns också mycket metodisk erfarenhet, som jag sa i min inledning. Mycket metodisk erfarenhet som framför allt är skapad i det civila samhället. Jag menar, med all respekt för diplomati och sånt, va? Så det har väl också utvecklats. Men framförallt är jag imponerad över det som har skett. Det är inte bara för att ställa mig in hos det här auditoriet, utan det är faktiskt så. Så att, ja, jag tror att det finns förutsättningar. Och det är säkert riktigt, och det säger de på UD. Jag har gjort några intervjuer, att det liksom dog. Va? Du har nog rätt i det. Det dog med kriget mot terrorismen. Det finns andra saker, det var naturligtvis en del påtryckningar utifrån mot Sverige, hur vi skulle tänka, hur vi skulle skicka folk och så. Men nu kanske vi kan vara mer frimodiga, och frimodiga inom EU, men också lite oberoende av EU, vara lite föregångare som vi var förr. Tycker jag vore klämmigt faktiskt. Vad säger du, Bodil? Och om ni vinner makten vid nästa val, kommer ni att driva att Sverige ska vara föregångsland igen? Vi driver att Sverige ska vara föregångsland både om vi är i majoritet eller i minoritet. Det som jag tänker är att vi har alltid haft ett momentum att kunna driva de här frågorna. Vi har alltid kunnat driva frågan egentligen, men det har inte funnits en vilja att göra det. Och om viljan inte finns så kommer vi inte heller någonstans. Jag tänker att vi nu är i en väldigt
en väldigt svår situation i Mellanöstern till exempel, där vi ser att om vi inte satsar på det förebyggande arbetet i länderna runt omkring Syrien, så kommer också konflikten att spilla över mycket mer än om vi faktiskt gör någonting aktivt för att få, för att stoppa, alltså mota Olle i grind. För vi ser hur det ser ut i Libanon nu till exempel, vi ser också i Irak och de stora problem som man har där på grund av det som är konflikten i Syrien. Ja. För att i Syrien, nu är det väldigt svårt att gå in med något förebyggande, nu är vi mitt uppe i konflikten, men vi måste ju se till så att vi värnar de andra. Och hade vi gjort någonting redan från början i Syrien, medan Libyenkriget pågick, så var det ingen som brydde sig om Syrien, men det var då själva, eller alla de fredliga demonstrationerna påbörjades. Och då gjorde vi inte särskilt mycket, utan då hade vi allt fokus på att nu ska vi sätta stopp för Gaddafi och ingenting annat. Och likadant då med, hade vi också tänkt lite längre när vi då stoppade Gaddafi, så hade vi också tänkt i nästa steg efter när konflikten är slut, eller konflikten när själva kriget är slut, vad gör vi då? Vi tog bort alla våra plan och alla försvann därifrån, men vi lämnade alla vapen som flödade ner till Mali och som då ledde till att man också att det upproret eller det kriget blev som det blev. Så vi måste ju tänka i flera led, och det gör vi ju inte idag. Nej, precis. Alltså det var ett par seminarier här nere på säkerhetspolitiskt sommartal på morgonen. Det första om Egypten, där alla i panelen sa att nu är vi tillbaka på ruta ett igen i Egypten. Sen var ett seminarium om Libyen där man sa att där tog vi ett steg framåt och nu två steg bakåt. Syrien så har vi en bedrövlig krig som pågår för tillfället. Men vad kan vi göra? Alltså, vad kan vi göra? Vi behöver tänka förebyggande även i Egypten och Libanon för tillfället. Har du några tankar där kring vad man kan driva för tydlig politik där? Alltså för det första så borde vi ha drivit en politik för väldigt länge sedan. Vi borde inte ha uppmuntrat, vi borde inte ha stött de diktatorer som ju fanns där. Och nu är vi i den här situationen att vi har en... Nu pratade jag med en egyptisk kille här utanför, och han förstod inte alls vad jag sa när jag pratade om oppositionen och pratade då om de som är ute på gatorna. För honom var ju oppositionen några andra. Politiska oppositionen så att säga. Men vi måste ju stötta demokratirörelserna i de här olika länderna. Vi måste stötta människorättsförsvararna. Vi måste ha ett mycket större fokus på att arbeta med det civila samhället och genom det civila samhället för att faktiskt få nerifrån perspektivet, för att stötta de breda lagren och inte bara det som är de där uppe som vi har gjort tidigare. Så att det är en svår situation. Det är svårt att komma in i efterhand och säga nu ska vi göra rätt när man har gjort fel från början. Men vi måste någonstans hitta vägarna så att vi når de många istället för de få. Desiree, vad tänker du? Och just det här, finns det ett gyllene tillfälle nu att återigen lägga det här på agendan? Och jag tänker inom alliansen, känner du att du kan driva de här frågorna? Du representerar ett parti av fyra såklart. Men kan man driva de här frågorna? Kan alliansen stå på tydligt för en fredspolitik? Jag tycker, för det första så tycker jag det är en väldigt viktig tankeställare för oss med den här rapporten. Och det som jag själv har tänkt på väldigt mycket senaste tiden, det är ju här kriget mot terrorism. Och det skapar ett enormt tryck över hela världen på vad vi ska göra. Och risken är att vi verkligen får fel fokus på att bekämpa via vapen och jaga terrorister istället för att fokusera våra pengar på det förebyggande. Men jag skulle ändå vilja säga, när det gäller biståndspengarna så har vi ungefär efter avräkningen ungefär 31 miljarder kvar. Så har vi ju tre prioriteringar, och en av de prioriteringar är mänskliga rättigheter och demokrati. Och där vill vi ju bygga så att säga civilsamhället och göra vad vi kan så att säga för att skapa en annan värld. Och där ju även som våra partier, vi har ju såna här partianknutna internationella center som jobbar med utbyte, ungdomsutbildningar, jämställdhetsutbildningar, försöka skapa ett samhälle där människor tränar sig mera på dialog än på konflikt. Så att vi har ju också då fortfarande inom alliansen så satsar vi ju en hel del på
den här, eller ja, jättemycket inte, men fredsmiljonen är en viktig, och den hoppas jag att vi ska kunna få kvar. Folke Bernadotte Akademin som jobbar med samtal. När Irakkrisen höll på att gå helt åt skogen så kunde de gå in och ta samtal mellan olika parter. Och det här är ju väldigt viktigt att vi kan fortsätta använda dem till sådana partsamtal för att förebygga att konflikter eskalerar. Men vi har ju också Anna Lindh Foundation, hör jag talas om väldigt mycket när jag är ute och reser, i framförallt i Nordafrika och MENA-regionen pratar man hela tiden Anna Lindh Foundation, Anna Lindh Foundation. Och hur vi ändå på något sätt har satt på agendan som Sverige. Och det är ju, där har ju vi stått bakom, tror jag, alla partier, att det är viktigt. Så det är möjligt att vi kan satsa mera pengar där. Men som sagt, biståndet. Och sen sist skulle jag också kanske vilja nämna så Sveriges värderingar genom tiderna, att vi fortfarande sätter värderingar väldigt högt. För när vi reste med utrikesutskottet förra våren till Chile och Argentina så var det ju ett öppna armar. Tack för allt det ni gjorde under diktaturen. Ni ställde upp för oss, ni lyssnade på oss, ni tog emot oss, skyddade människor. Och man står med öppna armar för att ha en dialog och ha en kontakt. Så att det är ju väldigt viktigt att vi står upp också för väldigt grundläggande värden av mänskliga rättigheter och demokrati från Sverige. Det är väl egentligen det allra viktigaste för att kunna kämpa för fred. Men om jag får problematisera lite där, Desiree, för att jag tänker också att i alla fall när jag har varit ute och jobbat i olika delar av världen, Mellanöstern, på Balkan, och man har rest i olika länder, samtidigt som man får höra det positiva som du säger om Sveriges roll, så tycker jag man också ibland får höra att Sverige är inte en lika stark röst längre för mänskliga rättigheter, demokrati och för fredspolitik, och att vi kanske inte har samma starka FN-roll längre etc. Ser du det också? Upplever du det också? Utan att bli nostalgisk av att det var bättre förr, så kan man väl ändå säga, finns det en chans att vi kanske ändå kan förbättra oss i de här områdena framöver? Ja, jag skulle naturligtvis vilja att Kristdemokraterna hade det departementet som heter UD. Precis. Men, och hoppas att vi skulle kunna tala ännu högre. Men jag tror ändå att vi fortfarande har en betydande roll ändå i att slåss för väldigt mycket när det gäller mänskliga rättigheter och demokrati, yttrandefrihet, mediefrihet. Så jag tror att vi har inte helt tappat vår röst. Och eftersom vi fortfarande är, och där driver vi ju på för att hålla biståndet högt. Det är faktiskt första gången som förra mandatperioden, som en hel mandatperiod, som vi hade 1%-målet. Och vi har alltså fördubblat biståndet från 15 till 30 miljarder på 10 år. Och det gör att vi faktiskt också får en inflytande. Vi får en röst i både FN-sammanhang men också i andra sammanhang. En ingång med de värden som vi står för. Men visst kan vi säkert göra mer. Men jag hoppas ju väldigt mycket på de här nya millenniemålen. Att det blir, för vi, jag tror att vi idag så föses vi in i det här med antiterrorist liksom tänkandet, att det är det som blir förhärskande, och det är det jag känner att det måste vi motverka. Men därför var jag så glad när jag såg i högnivåpanelens förslag att det här med konfliktförebyggande faktiskt kommer bli någonting som kommer upp på agendan, förhoppningsvis nu om alla går med på att anta de här. Bodil viftar, och jag gissar att du inte riktigt håller med om att alliansen driver en tillräckligt fredsorienterad politik. Nej, jag tänkte på det här med bilden av Sverige då, till exempel i Chile och Argentina. Det är väldigt mycket bilden av Olof Palme, och i Chiles fall också av Harald Edelstam, som ju räddade många chilenare så att säga från Chile under den perioden. Men jag var i Colombia i februari i år, och där fick jag ju en helt annan bild. Man undrar ju, var är Sverige idag? Ni har alltid stått på de förtryckta sida, men nu gör ni det inte längre. Var har ni tagit vägen? Och det här det är en sån bild som jag ser får på många olika ställen. Guatemala var samma sak. Jag var där i förra hösten. Så att, visst, vi håller på att förlora det goda rykte, det goda anseende som vi en gång har haft. Och det är viktigt att vi återtar det anseendet, som jag ser det. Men sen tänkte jag, det här med, som du tar upp då med budgeten. Ja, vi håller då 1%, men den enskilt största mottagaren av svenskt bistånd idag, det är Migrationsverket i Sverige, som får 13,5% av biståndet rakt av för att ta emot flyktingar i Sverige. Och då bekostar det
Jag tror att det är omkring, mellan 90% och 100% av kostnaden för själva mottagandet i Sverige. Inte för den tiden som är efter man har fått ett uppehållstillstånd eller långt efter integrationsåtgärder och sådana saker. Det får man inte ta från biståndet. Men 13,5% är mycket pengar. Jag tycker att det här är en fråga som vi har haft uppe många gånger och som jag inte tänker släppa. Vad ser du vet? Så, ja. Men sen en annan sak om det här med terroristtänkandet. För att det är också någonting som många länders regeringar. Har man en grillagrupp, har man en motståndsrörelse av något slag i sitt land, så vill man ju gärna kalla den för terroristorganisation. Därför att då gäller ju inte krigets lagar. Då gäller ju inte de regler man har om man skulle ha en krigsfånge till exempel. Så att det är också ett sätt att verkligen kringgå de mänskliga rättigheterna att kalla alla kreti och pleti då för terrorister. Lars viftade först. Ja, alltså nu har vi kommit i närheten av det statsfinansiella lite grann. Ja. Och jag får fortsätta. Jag ska vilja återvända ett ögonblick till Försvarsmakten. Vi har alltså ett stort anslag. Och jag har ett intryck. Jag måste vara lite förenklad i ett sånt här samtal. Jag ska vilja säga att det är mitt intryck, både efter att ha läst på en del i försvarsberedningar och historiken här, och har faktiskt lyssnat till ett par stycken intervjuer på Säkerhetspolitiska torget, att på något sätt så lever försvarsanslaget sitt eget liv. Det går inte riktigt att motivera utifrån varför det är som det är och hur stort det ska vara. Och så. Det ser ut så i utredningsväsen, men tittar man lite noggrannare på det så går det inte att härleda att det ska vara som det är och att det ska kosta som det kostar. Och då, det är naturligtvis inte lite så konstigt att en stor organisation som dessutom är ganska välorganiserad söker sin uppgift. Att man blev lite nervös på mitten av 90-talet. Vad skulle vi hålla på med? Och jag har gått in och tittat och det redovisat i den här rapporten lite grann om Försvarsmaktens självbild. Och då gör man faktiskt under de senaste 7-8 åren ett väldigt stort nummer av att man har sådana viktiga internationella uppgifter. Alltså försvarsmakten ska stå till förfogande för insatser internationellt. Rekryteringsmaterialet betonar det väldigt starkt. Försvarets hemsida finns där annonserna i Stockholms tunnelbana. Den argumenteringen tvärdör någonstans i december förra året. Och då är det Ryssland som gäller. Alltså då ska man prata skit om Ryssland, om jag nu ursäktar uttrycket. Och det är lite vingligt, va? Och jag tror att den där vingligheten beror på att man är inte riktigt van att försöka motivera Försvarsmaktens faktiska uppgifter och roll. Möjligen då med risken att det skulle visa sig vara att man måste dra väldigt radikala slutsatser. Och jag är inte någon försvarsätare, jag har varit anställd i FOA och sådär. Men jag är lite störd utav den bristande logiken, måste jag säga. Och jag tror att det skulle vara bra för Sverige om vi fick en tydligare generell diskussion. Alltså tydligare försök att länka det som är Försvarsmaktens rimliga uppgifter. Men det allra viktigaste i det där som jag tycker mig har sett under arbetet med den här undersökningen, det är ju att när man motiverar Försvarsmaktens internationella uppgifter, då gör man det ett väldigt brett och intressant perspektiv. Alltså vi har ansvar, globalt ansvar. Och vi har ansvar, och det bidrar till vår säkerhet att konflikter ute i världen inte exploderar, att de kan mötas helst innan de bryter ut, men i varje fall att om man kan dämpa dem, ungefär så som Dag Hammarskjöld en gång tolkade mandatet i FN-stadgan, att man kan hålla parterna isär så att man kan komma överens. Och det betyder att det faktiskt på allra högsta nivå, det vill säga där ni finns, man har sanktionerat ett globalt ansvar, man har bekräftat att det ligger i Sveriges säkerhetspolitiska intresse att konflikter ute i världen inte förvärras, att de helst inte bryter ut alls. Och då uppstår ju knäckfrågan. Är det bästa sättet då att skicka militärer?
Alltså man har rätt fråga, men möjligen ett väldigt tveksamt svar. Det tycker jag är en intressant sak att hålla fast vid. Inte för att komma åt Försvarsmakten, utan för att dra rätt slutsatser och använda 42 miljarder eller 46 miljarder eller 39 miljarder på något för oss svenskar rimligt sätt, och som vi också kan vara stolta över. Vi är ju inte speciellt stolta över i varje fall stora delar av den så att säga militariserade utrikespolitik som vi har haft. Det var nog bättre. På det sättet var det nog bättre förr. Tack så mycket. Jag ska spetsa till den frågan. Vi kan väl prata några ord om Ryssland ändå, för det pratas mycket om rysshotet. Jag vet att du viftade dessutom, men man kan veva in dit. Men just det här nu, att nu har vi många anser att vi har en oroväckande utveckling i Ryssland och demokratin går bakåt lite grann. Men spetsa till det då i samma anda som Lars här. Är svaret fler JAS-plan till exempel? Om det är en upprustning i Ryssland, är svaret då att vi också ska upprusta? Alltså, frågan blir här, hur bemöter vi den ryska utvecklingen? Tyvärr så dras ju till exempel demokratibiståndet tillbaka vad gäller Ryssland. Så att det blir ju, hur hanterar vi liksom vår omvärld? Det känns som att hela försvarspolitiken, framförallt under veckan här i Almedalen, har förskjutits på något sätt till att acceptera att Ryssland är en dålig utveckling. Men hur bemöter vi det? Jag börjar med dig, Bodil, och sen Desiree. Förlåt, Desiree. Jag tänker, försvarsberedningen har ju ännu en gång sagt att man inte ser Ryssland som ett överhängande hot. Och det är ju bara att man konfirmerar eller bekräftar det som har sagts tidigare, att vi inte ser Ryssland som ett hot i dagsläget. Och då bör man ju också ägna sig åt de hot som vi egentligen har, om vi ska titta på statsbudget och andra saker. Så det som jag upplever att man talar om mycket mer nu, det är ju det här med att vi ska försvara våra flödena i världen. Och att det är där Sverige då har en väldigt stark uppgift att se till så att hamnarna i Saudiarabien kan vara öppna och flödena kan då komma åt alla möjliga håll och kanter. Och det är lite ospecificerat vilka flöden det är vi ska försvara egentligen. Men flöden är ju det viktiga idag. Så det här med rysshotet är ju mer än någonting, känner jag, som att för debatten i Sverige och för att Försvarsmakten kämpar lite grann för sitt existensberättigande, att vi ska finnas här och vi behöver mer pengar och vi behöver mer JAS-plan. För 90 miljarder kronor, som jag väl tror att JAS-planen ska kosta, så skulle vi ju kunna göra oerhört mycket här hemma för att säkra Sverige mot stormarna, mot översvämningar, mot jordskred och annat. Det som är viktigt för oss, för den mänskliga säkerheten i Sverige, 90 miljarder kronor är mycket pengar. Vi kan göra oerhört mycket för det. Och jag tror inte alls att vi har de behoven av JAS-plan som regeringen då, och med stöd av också Socialdemokraterna i alla fall, tycker. Men rysshotet, det känns som en bara sånt här påhitt, någon form av politisk påtryckare för att vi ska, och för att vi politiker förväntas på något sätt att göra det. Om man talar om att Ryssland är ett hot och människor upplever att Ryssland är ett hot, så får vi också en press på oss att då måste vi försvara oss mot ryssen. Men vi, de olika politiska partierna, vi tror ju inte att Ryssland är ett hot. Och det har ju varit uppenbart länge att vi tror inte det. Desiree, förlåt, du skulle ha fått ordet först tidigare, men nu får du lite längre tid om du. Tack! Nej, jag tänkte först bara lite svara på det här med Colombia och Guatemala, så håller jag med dig. Det finns säkert mer vi kan göra, men i diskussionen nu till exempel om att dra in biståndet till dem, så har ju ambassaderna skickat noteringar om att Sverige har gjort jättestora insatser i fredsförebyggande arbete för att få dialog bland annat med FARC-gerillan och regeringen och så vidare. Så att jag tror att vi ska inte säga att vi har en helt obetydlig roll i alla fall i det området. Sen när det gäller den här budgeten, 1%-målet, så ja, det går pengar till Migrationsverket. Det är ingenting som jag hade önskat, men under S-regeringen var det typ 8,5%, så det fanns även när ni stödde socialdemokratiska regeringen. Och idag är det, enligt mina uppgifter från RUT, utredningstjänst, 12,5%. Så att visst finns det en diskrepans, och fick våra partier bestämma, tror jag, så skulle vi kanske lägga alla pengarna på. Men OECD har ju ett regelverk som ändå tillåter det här, och vi, Sverige, utnyttjar det tyvärr lite för mycket maximalt.
Sen när det gäller då det här med försvarsanslaget lever sitt eget liv, som du sa, så tycker jag det har varit väldigt intressant, för jag har twittrat kring det här ryssskräcken som helt plötsligt blev den stora grejen och fick väldigt konstiga svar, och jag kände bara det här är någonting, det är någonting som inte stämmer. Det blev liksom någon slags pseudodebatt, eller man ska säga, det gick inte att nå fram. Och jag tror att det är för att det är så många ingångar, och man ska ändå notera att inte försvarsledningen själv som driver på det här med ryskräcken, utan många har drivit på det därför att man vill att vi ska gå med i NATO. Och det är NATO-förespråkare, skulle jag vilja säga, som särskilt driver på det. Och det kanske är bra, vi samarbetar ju mycket med NATO, men frågan är om det är det som är... och jag menar, vi har ju haft försvarsberedningar nu, flera stycken, men i alla fall den senaste som då togs i riksdagen 2009 var väl, bestämde man sig för att vi har inte ett territorialhot till det första, utan det är ett bredare angreppssätt som vi måste ha med terrorhot och energi och klimat och andra saker. Så att jag tror att vi måste landa ner i att det här med ryskräcken, det tror jag är någonting som är lite övergående, tror jag faktiskt, i diskussionen. Sen bara två saker avslutningsvis också, det här med när ska vi sätta in militärer då? Nu tog vi beslut här precis före sommaren om att ha en insats i Mali till exempel med några militärer, inte jättestor. Vi har ju haft i Afghanistan där vi drar tillbaka. Mali har vi haft som biståndsmottagarland. Så vi har ju jobbat så att säga på andra vägar också i Mali. Och nu så ser vi att vi måste på något sätt säkra ändå situationen i Mali. Afghanistan drar vi oss ur. Afghanistan kommer bli den största biståndsmottagaren ifrån Sverige under de närmsta åren. Så att jag tycker att vi kan inte bara säga att vi skickar in militär och så struntar vi allting annat. Vi försöker hålla båda tankarna i luften faktiskt. Tack. Vi ska släppa in lite frågor här om det är någon som vill ställa. Jag vill bara också säga att det var ju så att både Reinfeldt och Bildt var ju ute och tonade ner rysshotet och den här påstådda ryssövningen över Östersjön. Alltså påstått i den meningen att det är inte klarbelagt att de övade bombmål mot Sverige. Men det har ju låtit på hela debatten som om de har gjort det. Och där kan man ju liksom fundera över vilka krafter som ligger bakom det där såklart och vilka som för den debatten. Men jag släpper upp frågor här snabbt. Vi började ju lite sen, så om det är okej så kanske vi också kör över 5 minuter. Varsågod. Du måste gå. Förlåt. Hej, Gustav Eriksson från nätverket OFOG. Bola vill lite grann på att Sverige misslyckats med att stödja demokratirörelsen i Mellanöstern. Och jag håller helt med. Jag undrar lite grann på vad ni tycker om att Sverige säljer vapen till diktaturer och hur ni jobbar mot det här. Upprepa frågan bara snabbt. Det sista. Och hur ni jobbar mot det här med KEX-utredningen till exempel. Ska vi ta det på en gång? Bodil, det kan vi ta. Både jag och Desiree sitter ju i den här KEX-utredningen. Och självklart så vill inte vi... Vad sa du? Krigsmaterielexportutredningen, så är det. Krigsexportutredningen, det är ungefär samma sak. Nej, men självklart så vill vi inte sälja vapen till diktaturer. Och när den arabiska våren bröt ut så att säga, så fick vi också en dragning från Inspektionen för strategiska produkter i utskottet. Där det visade sig att vår krigsmaterielexport till just de länder det var fråga om då hade inte varit så jättestor, men att det var fortfarande en del följdleveranser som ju fanns sen tidigare. Så att de senaste 10 åren så hade man inte sålt så mycket, men vi hade alltså följdleveranser sen tidigare. Och det är det som är ett stort problem och någonting som vi måste ta tag i nu i utredningen. Hur ska vi se till så att vi verkligen... Så att vi verkligen följer den lag som vi egentligen har. För att man får ju inte lov att sälja vapen hur som helst. Det är förbjudet att sälja vapen om det inte är ett försvarspolitiskt intresse, ett säkerhetspolitiskt intresse och om det inte strider mot svensk utrikespolitik. Det är liksom grunden för vapenexporten i Sverige. Och det ingår att sälja till diktaturer, det borde vara helt omöjligt. Det strider mot svensk utrikespolitik.
i alla fall. Så att det som vi måste ju försöka bevaka, det är ju att se till så att det inte blir några uppluckringar nu. För det finns ju de som tycker annat än vad jag och Desiree tycker. För i det här tycker vi nog rätt lika. Lars viftar, om Desiree också vill kommentera. Nej, jag säljer vapen till diktatur. De tre sakerna som jag vet i alla fall att vi har som ingångsvärden är att vi har i vårt partiprogram som 2001 att få in ett demokratikriterie i vapenexporten. Och hur det ska gå till sen, det är det som vi nu sitter och klurar på, hur det ska se ut liksom, och skriva det som lagstiftning. Det andra är transparens, att vi måste kunna få veta mera vem som beslutar och hur man beslutar, åtminstone i efterhand på något sätt. Så vi ska ju titta, vi ska ju åka runt på olika ställen i andra länder och titta på hur man gör där. Och sen det tredje är ju följdleveranser. Där vi tycker att det måste finnas tuffare krav. Ryssland säger ju idag till exempel att man skickar in att det bara är följdleveranser in i Syrien. Men att man kan göra det mitt under brinnande krig, alltså det är ju inte klokt. Och så får det ju inte gå till. Sen när det gäller regelverket egentligen, när jag började läsa på om regelverket när jag kom in i utrikesutskottet, så tyckte jag att det är ju ganska bra. Alltså det ser ju ganska bra ut. För om man tittar på att det ska stämma överens med utrikespolitiken, och då har vi ju satt högst mänskliga rättigheter och demokrati, ja men då är det väl ganska enkelt. Men så visar det sig så att det finns ett litet aber. Och det är att det står att det också måste hänga ihop med våra säkerhetspolitiska intressen. Och då kan det helt plötsligt vara så att vi behöver kontakt med något land och stötta något land som blir lite obegripligt så där för oss hur det där fattas besluten. Så det är därför jag tror att det är väldigt viktigt att den här transparensen blir bättre, för att vi verkligen ska kunna se hur tänkte man och varför fattade man det här beslutet. Men det kommer fortfarande, tror jag, vara svårt för de här säkerhetspolitiska bedömningarna. Att skydda Sveriges befolkning, det kommer liksom ligga där som någon slags raster. Vi har bara några minuter kvar, var en viftare till, men först snabbt Lars och sen Bodil på det. Ja, nej, mina åsikter om det här är inte så intressanta, men kort historik. Om vi backar bandet 30 år, då var vår försvarsbudget mycket större. Våra inköp från svensk och svensk ägd försvarsindustri var mycket större. Sen har försvarsanslaget gått ner. Men framförallt så har vi börjat köpa, eller försvarsmakten börjat köpa på annat håll. Det vill säga marknaden för försvarsmateriel är mycket mindre. Inga Thorsson, som var en beundransvärd fredskvinna, hon hade en utredning för 29 år sedan som förutsåg det här egentligen, vad man skulle göra. Och då fick vi inte en omställning, utan vi fick istället en omfattande export från företag som till större delen också nu är utlandsägda. Så att det visar att det är bättre att tänka efter före, innan vi kommer i ett absurt läge så att ni måste ställa er på bromsen. Det hade varit enklare att göra ungefär så som Inga Thorsson förutsåg 1984. Miljöpartiet vill ju egentligen att vi ska ställa om den svenska vapenindustrin till någonting som vi har större nytta av och som adresserar de verkliga hot som vi har idag, som klimatpåverkan till exempel. Så det är ju grunden för vår politik, men i arbetet i utredningen så måste man ju rätta sig efter de direktiv som vi har, så att säga. Och där tror jag att jag och Desiree har ungefär samma ingångsvärden i den frågan. Men det som gör att säkerhetspolitiken eller kan ta, om ni tänker på den här vapenfabriken i Saudiarabien, den förklarar ju då Inspektionen för strategiska produkter med att det är viktigt för oss att säkra flödena. Att vi ska säkra hamnarna i Saudiarabien. Därför så kunde det här vara ett säkerhetspolitiskt intresse för Sverige. Och det tycker jag är absurt. Mm. En sista fråga. Så jag måste Desiree springa i alla fall till båten och flyget. Eller vilket var flyget. Björn Cedersjö från Sveriges kristna råd. I den här inbjudan så står ju fred, säkerhet, försvar, tyngdpunktsförskjutning i svensk politik. Och det är ju väldigt mycket pengar som vi använder för att köpa vapen och andra saker för att döda människor med. Ett annat sätt att lösa konflikter är ju att försöka samtala, att arbeta fredsförebyggande, att arbeta med icke-våld och så vidare. Och det är klart att om man talar om tyngdpunktsförskjutning, så kunde man ju fundera kring om inte en del av alla de där pengarna som vi lägger på vapen och militärer som ska skjuta kunde istället satsas på civilt fredsarbete. Vi har ju duktiga civil organisationer i både här i Sverige och i andra länder.
Hur bedömer ni möjligheten att, så att säga, få en liten förskjutning, ändå en tyngdpunktsförskjutning inom ramen för det här försvarsanslaget från vapen och militärer till civila insatser? Bra, nu kommer vi till huvudfrågan här, och Desiree får svara först och så får jag avvika sen om du måste springa. Nej, men jag tror att det är ju lite det som vi egentligen har gjort genom att försvarsbudgeten ju ändå faktiskt har minskat. Och biståndsbudgeten har inte minskat i samma omfattning som försvaret, utan där har ju snarare blivit mer pengar till biståndet. Och jag skulle ju vilja se att hela våran bistånd går ju mer eller mindre till fredsarbete, med utbildning, hälsa, människor kan leva och ta, ställa ansvar, ställa ledare till ansvar och så vidare. Så att jag tycker ändå att vi har liksom lite det tänket, fast vi kanske inte uttalar det så mycket. Och försvaret har ju nu fått en lite hög aktualitet, och det är väl i och för sig bra, tycker jag. Jag tycker att, alltså, ska man prata om försvarsanslaget, om vi nu har bestämt oss för vissa slag som vi ska ha och vara duktiga på i Sverige för att skydda territoriet, för någon typ av territorialt försvar måste vi ändå ha. Och då måste ju det fungera. Om det behövs då 1 miljard till för att få allt det där att fungera, det tycker jag är okej för mig. Men biståndet måste fortfarande vara högt, för det är där vi kan göra, så att säga, arbetet bland vanliga människor och förebyggande arbetet. Så att det är väl den tyngdförskjutningen som jag hoppas. Om nu försvaret är 40 idag och biståndet 30, så ja, låt oss se till att biståndet då ökar ännu mer. En fredspelare, en nytt utgiftsområde i budgeten som heter fred. Ja, risken, ja, det kanske, men... Ja, alltså vi har det ju som, tycker jag, lite mainstreamat och ska vara mainstreamat egentligen i biståndet. Men vi kanske kan bli bättre på att identifiera. Men jag tycker det vore dumt också att säga att utbildning, jämställdhet, allt det vi jobbar med, demokratibyggande, att det inte skulle vara fredsarbete. Så att, ja, jag får fundera på det. Vi skickar med det här in i riksdagsarbetet i alla fall. Bodil. Jag tänker, vi har ju 3 utgiftsområden som vi rör oss med, och det är utgiftsområde 5 som är internationell samverkan, där vi har en del av det som är fredsarbetet egentligen, men det är 2 miljarder sammanlagt ungefär, och så det är väldigt lite pengar det handlar om. Och där skulle man kanske kunna lyfta det området lite mer. Jag är lite rädd att blanda försvarspengarna med biståndspengarna, för då hamnar vi i en lite svår situation ibland, så att det måste man vara aktsam så att det inte blir också åt andra hållet, att man tar från biståndet till försvar i vissa fall. Men när det gäller sen att som Miljöpartiet, vi skriver ju våra egna budgetar varje år, och vi tar ju också då pengar från försvaret. Vi försöker flytta över det till det som är andra hot i Sverige, som klimatpåverkan, infrastruktur och sådana saker, där vi menar att de pengarna gör bättre nytta för oss som bor här. Om man talar om ett svenskt försvar, då är det ju oss människor som vi ska försvara, och då är det att vi ska kunna leva bra i Sverige och vi ska kunna ta oss fram till jobbet etc. För i och med att vi inte tror på det här andra hotet idag, så vi försöker ta pengar från försvarsbudgeten till det som är sådana insatser. Men sen vill vi ju då också höja, vi vill ju ta bort de här avräkningarna till flyktingmottagande till exempel. Om vi kan, om vi får bort de miljarderna, så har vi också mycket mer pengar att använda till annat. Kanske konfliktförebyggande etc. Men på det civila planet. Så det finns många sätt som man kan flytta de här pengarna emellan de här 3 utgiftsområdena. Och det är någonting som vi gör då varje år, försöker oss på i alla fall. Tack. Får jag slänga med 2 konkreta förslag? Desiree, om du måste springa så förstår vi. Alltså, jag tänkte bara snabbt så här. Ibland, lite som Lars sa förut, alltså det talas i militära termer om olika saker när vi ska lösa kriser och konflikter. Rapid reaction forces talas det om. När det är kris någonstans, då ska vi skicka militärer dit. Tänk om vi hade en diplomatisk rapid reaction force på UD som finansierades med pengar ur statsbudgeten. Ett gäng yppersta diplomater som skickas ut till krishärdar på en gång. Jag tänker också på Afghanistan. Vi har 500 soldater där. Jag tror vi har 2 eller 3 diplomater i Kabul. Ändå säger vi alla att det inte finns någon militär lösning på konflikten. Det finns bara en politisk lösning på konflikten. Återigen, alltså satsa konkret på sådana typer av grejer. Det tror jag kan vara otroligt viktigt. Lars, har du någon slutkommentar som du skulle vilja säga? Jag håller med dig här. Ja. Kanada har en förebild, alltså Kanada har en sån här Rapid Deployment Force som heter Kanadem,
som är väldigt intressant. Vi skriver några sidor om den. Så bara för eftertanke, är det någonting som vi skulle kunna utifrån våra förutsättningar efterskapa? Får jag avsluta med en liten personlig not? Jag kan inte låta bli att göra det i den här kontexten. Jag själv jobbade i Mellanöstern åren 2006-2010 och var med om krigen i Libanon 2006 och kriget i Gaza 2009. Det var ett av de mest absurda upplevelser för mig, för att det var två krig som gick att förebygga. Det var två krig då alla visste vad som skulle hända. Det var två krig som i efterhand inte har förändrat någonting i den strategiska politiska utvecklingen. Och massa människor dog och massa infrastruktur förstördes. Alltså för mig är det bara två så typiska exempel på att vi måste kunna lösa konflikterna på andra sätt än med de militära medlen. De lyckades inte lösas alls. Så att, det tycker jag är två personliga erfarenheter som jag gärna skickar med i alla fall. Bra, tack så jättemycket. Tack